skulle förenkla 12.37 förenkla, står här. Ja. Nej. Ja. Så har vi 8 subtraherar med x dividerat med x subtraherar med 8. Så har vi negativ där först då. Kan bryta ut negativ 1. Så negativ. Så har vi x subtraherar med 8. Alltså negativ och positiv blir det negativ. Negativ och negativ blir det positiv. Så dividerar jag med x. Dividerar med 8. Om jag sätter in den i parentes för att gruppera den, så får jag negativ 1 som är svar. Ska titta på b. Så har vi 2x subtraherat med 14 dividerat med 7 subtraherat med x. Så har vi, här kan ni bryta ut negativ tal, vilket som. Även här egentligen man kan bryta ut vilket är negativ 1. I täljaren eller nämnaren. Men vi fortsätter med täljaren. Så har vi negativ 2 den här gången. Därför att vi har gemensam faktor. Så har vi. Vi börjar med 14 direkt. Därför att vi har 7 där nere. Så vi har negativ negativ blir det. Positiv. Så har vi 7. Och sen subtraherar med x. Alltså negativ 2 multiplicerar med 7 är negativ 14. Negativ 2 multiplicerar med negativ x är positiv 2x. Dividerar med, jag grupperar dem nu, 7 subtraherar med x. Nu kan jag dividera dem. Då blir det 1, så har jag bara negativ 2 kvar. Ska vi se på c. Så säger så här, 9 subtraherar med a upphöjt till 2, dividerat med a subtraherar med 3. Så har jag negativ först nu då. A upphöjt till 2, det blir negativ, multiplicerar med positiv, det blir negativ. Så negativ 9, dividerat med a subtraherar med 3. Så har vi negativ där. Så har vi A, det här är konjugat regeln omvänd, plus 3, A minus 3. Dividerat med A subtraherat med 3. Jag grupperar den så att det blir en hel parentes, som samma sak som i täljaren. Så har vi negativ A plus 3 i parentes. Så jag vet inte om i eran bok har de skrivit så här, negativ 3. Nej, negativ 3 minus a, men jag tror inte det. Ursäkta den där för mycket utanför. Det trodde jag aldrig att de skulle göra det. Minus a, som jag har sagt, i facit. Så har de skrivit på det här sättet. Ibland tror man inte att de gör det. Men det gör det då. Det ska vi ha. Det är 20 subtraherar med 4i dividerat med i upphöjt till 2 subtraherar med 25. Så om vi bryter ut negativ 4, det finns 4 där, det finns 4, så där bryter vi ut negativ 4 så att vi får i som är positiv som vi gör det här. Så har vi i kvar. För den här. Alltså negativ. Negativ ute. Sen har vi också negativ 5. Därför negativ och negativ blir positiv. 4 gånger 5 är 20. Och den här är konjugatregeln omvänt. Så har vi i addera med 5. I subtraherar med 5. Och den här blir 1. Den här blir 1. Så har vi bara negativ 4. Dividerar med i. Addera med 5.